the world behind you. And leave this world behind. Leave the world behind you. You got to leave this world behind. People, can you hear me? Here's a message that I'm sending now. I've got the answer to all your problems, and tonight I'll be singing it loud. Just surrender yourself to the rhythm, with your hands up in the sky. Feel the energy deep inside your system, and leave this world behind. And leave the world behind you. And leave the world behind you. Leave the world behind you. And leave this world behind. Leave the world behind you. Ja, det funkar.
Ta nötterna, ta nötterna. Jag har hans nötter. Okej, det är del två. Jag baxas någons nötter. Vi är glada, vi är brottsliga. Vi är typ Robin Hood. Ja, vi är Robin Hood. Tänkte, Robin Hood twice. Där vi kommer senare hem än vad vi gjorde på Valborg. Ja just det, vi har fuckat med Matilda också. Det är hon trodde, ja. Hon har strött med Tim. Den här slisken. Så, ja, tack för mig. Dumpare i vattenpölen. Kör Tim. Det är mysigt. Det är Vonnaby Valborgs afton. Tack för oss. Ja, och det är den här graf man kan se att x är lika med 3 uppe till 2, delt i 2. Allt det är saknas. Låt mig stappa. Ja, som sagt, jag sa lika med 6,66 är lika med satan. Och vet du vad klockan är? Jag skiter i. Tim, du ska sitta där. Du var med. Ja, men han sa så sent. Jag kan gå hit och låta mig klockan. Men du går så långsammare. Du behöver inte bara... Du var med där. Okej, vänta. Ludvig sitter där, Tim sitter där, Ant sitter där. Måste stänga det, stänga försiktigt. Aha, tänka så. Okej, och då vet du, skippa den satan nummer förresten, för det blir så här mindre massa där. Det är ju 666 som är en kvadratrot ur... Jag kommer inte in och säga så. Nej, precis. Men... Ja, det är bra om vi ser upp antisblocken och anteckningarna, för det här kan vara bra att kunna. Smoke weed every day. Smoke weed every day.